Jag ska tända lampan här. Alla har rätt att leva. Den blir bra. Alla kärlek och alla. Hjärta. Låt dem stanna. Utvisa inte ungdomen, den hade vi redan. Vi kan ta en till, ung och fri. Kolla här, madam. Känner du igen den? Ja, det finns den. Tog bort bilden. Okay. Ja, vi tog bort bilden. Vi behöver det till annat. Sorry. Nu får det vara bra. Oj, det var en svår fråga. Jag heter Anna Rosenqvist. Och vad jag gör på dagarna? Vad menar du då? Oops, jag såg inte bilen för kameran. Hej Abdul. Hej Anna. Hur är läget? Är det bra? Det är bra, jag försöker hitta, jag kör runt nu och försöker hitta var Akram bor någonstans. Var går han? Ja, jag är på Haga nu men jag minns fasiken inte vilket hus det var. Ska vi se vilken väg ska jag köra nu? Hallå? Nej, men kan jag ringa dig lite senare? Jag tror, nu vet jag vad det är, men jag kan inte prata samtidigt. Jag blir filmad och kör bil samtidigt. Men vi ses på Migrationsverket, eller hur? Ja. Ja. Jag tänkte fråga om du kan livesända. Nej, han stängde av. Hej, hej! Oj, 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 oj. Sjukt. Det heter kukusabzi på persiska. Och den här sambusa. Och den jag vet inte vad det heter. Jag måste fråga Khalaida. Jag föddes i en by som heter Chopana. Och det ligger på landet i Afghanistan. Folk försörjer sig via jordbruk. Ja, det var några av mina kompisar som gick till skolan där i Afghanistan. Så jag skulle gå också, men min mamma sa nej. Det får inte göra det. Kolla till min mat. Ja. Det var första gången i mitt liv att jag började studera i skolan. Det var jättekul de första dagarna. Så jag hade lite nervös också. Hur fungerade det att man var i skolan och plugga. Och, Nu ska vi äta. Hos Khala Aida. Jag tycker den här är... Ja, varsågod du. Den blir kall. Också. De första 6 åren växte jag upp i Danmark och sen så flyttade vi till Sverige, till Lund, där jag fick min dialekt. Och sen så flyttade vi till Umeå. Umeå som stad, det är Sveriges bästa stad tycker jag faktiskt. Jag tror att det är en ovanligt öppen stad. Och jäklar Namma! Kolla vilken rädisa! Den har växt lite för länge. Men fin var den! På dagarna, ja ibland är det på nätterna och ibland är det på dagarna för jag jobbar på sjukhuset som sjuksköterska på en intensivvårdsavdelning. Och så plockar jag hjortron och badar. Nej men jag engagerar mig väldigt mycket i att försöka stoppa utvisningarna till Afghanistan. Och sen så... Jag är med i en teatergrupp och jag uppträder och så sjunger och spelar i olika sammanhang. Är du med? Ja. Nej, nu är det på fel ton. Hallå där. Var det låg eller?
Punkt så som jag säger nu, inget annat. Ja. Sträng. Jag och min man, vi flyttade till Umeå ungefär samtidigt som Abdul flyttade till Umeå faktiskt. Vi var lika nyanlända som han. Jag bodde i ett boende så jag kände mig jätteensam. Jag kontaktade vänner om jag och de brukar ta intervju av ensamkommande och svenska familjer och de matchar. Då fick vi telefonnummer till en kille som heter Abdul. Och han fick våra telefonnummer och så ringde vi till varandra och så bjöd vi hem honom hit på middag. Ja, de bjöd mig hem och vi åt mat här och jag presenterade mig och vi pratade ganska länge. Då visade det sig att han bodde... Nu blev jag så rörd. Ja, jag tänkte inte att jag får en familjehem eller kontaktfamilj som hjälper mig så mycket. Ja. نگفته باور شده قصیده درد ما ناخوانده از بر شده نازنین زمان خود سر شده دلهامو کدر شده دلهامو کدر شده زنگ دلم کر شده نازنین نازنین. Ja, du kommer ihåg det. Nu börjar det. Kolla. Oj. Nu blir jag alldeles så där ivrig. Nu kommer inte vi härifrån för vi har plockat klart. Ja, det är så det ser ut. Man ser ju ett rum, mogna ju ett rum slutet. Ja, situationen i Afghanistan. Ja, det är talibanerna som har nästan mer än hälften av Afghanistan under kontroll. Särskilt i byarna. De som Hazar, de dödar dem eller gör tortyr. Bara på grund av att de Hazar. Ja. Så min mamma och pappa tvingades att skicka mig till Iran för att jag har en syster i Iran. Ja, den här kan väga typ 3 kilo eller 2,5. Den här, lite mindre än 1 kilo. Det är bra frukost. Hjortron med fil och flingor. Det är bra frukost, är det? Ja. Gemma tonen. Be. Där. به آشیانه گشتم خانه به خانه گشتم به تو همیشه باغم شانه به شانه گشتم عشق یگانه من از تو نشانه. Jag hade ingen tillstånd att stanna i Iran. Alltså jag var jätterädd alltid att det kommer någon polis och hämtar mig och skickar tillbaka. Där jobbade jag som en byggnadsarbetare. Det var många som jobbade, men vi var 15 från Afghanistan. Så när det kom några poliser och tog 32 av dem från källaren, de som jobbade i källaren. Så de alla försvann och gömde sig. Så ja, vi sprang upp på taket och gömde sig där. Ja, efter det, min moster sa att nej. Vi skickade till europeiska länder. Du får en bättre framtid eller kan hjälpa din familj. Alla berättar att de längtar efter sin mamma. Och att de inte kan sova ordentligt på nätterna. Och så frågar jag, varför kan du inte sova? Ja, antingen handlar det om oro för
asylprocessen om de fortfarande är asylsökande. Och så handlar det om mardrömmar som de har. Ofta på grund av upplevelser som föranledde flykten. Att de har blivit utsatta för misshandel eller att de har sett någon av sina nära och kära blivit mördade rakt mitt framför ögonen. Eller att de har upplevt någonting fasansfullt på havet. De har sett människor drunkna. De kanske har försökt att rädda livet på någon som ramlade ner i vattnet och de har misslyckats. Och det där kommer upp gång på gång på gång. Bästa sättet att nå människor och bästa sättet att kämpa mot rasism och främlingsfientlighet, det är de personliga mötena. Och det är därför vi har valt i vår grupp att satsa på en teaterpjäs. Teaterpjäsen, det är inte lätt att vi göra den här och upprepa igen. Men det är viktigt att vi berättar om vår situation till folk. De som vet inte. Man lämnar allting, sin familj, sina vänner. Och kommer till ett främmande land som man börjar allting från noll. Och det värsta att man från början man vet ingenting om sin framtid, bara vänta och vänta. Så det gör man galen. Det är jättesvårt. Fruktansvärt svårt. Berättade för dig att jag tappade kontakt med familjen i några månader. Jag vet inte vart de är och de är inte bor kvar i byn. Så det är jag som ringde till den numret som de brukar ringa. Och de sa att nej, din familj var inte kvar längre här i byn. Jag tänker ibland att det blir jättefint om jag får stanna och min familj kan komma hit. Jag tänkte att det är nästan omöjligt. Den här då? Ja, det behöver. Vad heter det? Vet jag inte. Drivjärn. Hade ni egna kycklingar? Ja. Vad gjorde ni när ni skulle laga till en kyckling? Då gick ni ut i hönsgården och hämtade en kyckling och bröt nacken på den och... Ja. Ingenting från frysen där ute? Nej. Jag har ingen frys. Elektricitet. Ingen elektricitet? Nej, jag har det inte. Ska jag skära det i bitar eller hur ska jag? Nej, 2 bitar. 2 bitar bara? Ja. Så som du beskriver från din by, så var det ju här i den här byn för 100 år sedan. 100 år sedan. Ja. Det här huset var det första huset som fick elektricitet.
Och då så de gamla människorna som bor här i byn, de kommer ihåg när de gick hit för att titta på TV. Första gången. Alla gick hit för att titta på TV. Och svensk mat som du har ätit som du tyckte var jättekonstigt. Ja, surströmming är svensk mat. Det var konstigt. Det finns bara i Sverige. Ja. Det är det svenskaste mat man kan tänka sig. Ja. Om jag säger det är konstigt kanske du blir arg. Ja, jag tycker också det är jättekonstigt. Ja, det luktar inte gott i alla fall. Nej. Det godaste maten som jag åt i Sverige, det är renkött. Det svamp är också gott. Särskilt kantarell. Vad heter den där grejen? Rivian. Det är det här med yin och yang, tror jag. Ja, vi kan få komplettera varandra. Jag trivs ju faktiskt med att få prata mycket och att någon lyssnar på mig. Och han är ju den optimala lyssnaren eftersom han tränar ju sin svenska. Ja, vi passar jättebra. Vi passar ihop jättebra. Det är så att han har berättat, förklarar allting. Så det är jättebra. Det gillar jag. Nej, nu kanske afghanen ska skratta åt mig. Kolla! Ja. För att vattenånger kommer inte ut. Annars det brinner under. Det bränns. Det bränns under. Stekpanna då, den är tung. Ja, stekpanna. Ja, det ska vi göra. Varenda gång vi gör det här så är det olika variationer på den här skulpturen som man måste sätta uppe på. Jättegott. Vill du ha peppar? Nej. Jag vill inte ha peppar och pinglor. Peppar och kringlor. Och inte brännvin och semlor heller. Nej. Semlor jag vill ha, inte brännvin. Kanske inte. Det var på natten. Det var nästan 20-25 personer i en liten bil. Det hade någon hål eller det kommer ny luft. Så det var jättesvårt. Så folk nästan kvävde. Så jag håller på att kväva där. De körde 5 timmar, 6 timmar eller 7 timmar. Så efter det blir någon som skjuter oss. De som var i bilen, ja, de blev skadade. Så smugglarna stannade bilen, de försvann. Och efter det kom turkiska polisen och tog oss. Efter de skickade till Istanbul. Vägrar du vara med? Nu kommer du med. Kan du inte vara med? Nej, jag kan inte vara med. Varför fortsätter Sverige att deportera afghanska ungdomar? Varför? De vet att Afghanistan inte är säkert. Alla vet det, hela världen vet det. Amnesty International, Röda Korset, FN, hela världen rapporterar ständigt om att säkerhetsläget i Afghanistan hela tiden försämras. Vi kommer aldrig sluta kämpa. Vi kommer aldrig att svika de här killarna. Och jag har gjort några flygblad. Och jag behöver en sån här som man kapar. Jag tror att ni har här. Vi ska ha en demonstration utanför Migrationsverket nu. Mot utvisningarna till Afghanistan. Ja. Får jag låna den i bilen? Jag lånar upp den till tornet där uppe. Så kommer den ner. Vilken dålig sak. Men helvete. Den är riktigt jävla dålig. Det här går ju inte. Det är inte så ut. Det var bara skit bak i spakarna.
Nu. Ja, ska det. Med bilen. Men det där är de ju. Ska vi inte ställa oss närmare skylten? Ja, jag mätte till. Sådär. Jaha, så. Lite skylten. Tunga scener ur den verklighet. Precis, tunga scener ur den verklighet. Tunga scener ur den verklighet. Ja, förstår du vad jag menar? Ja. Ja, bra. Jag kände ju att det... Så nästa gång de skickade till havet. Så det var första gången som jag såg havet. Oj då. När jag kollade på gummibåten och kollade på havet. Den här gummibåten, oj. Nu är det värsta som händer. Vi ska drunkna här. Det var jättehemskt. Jag var jätterädd. 13-12 personer i en liten gummibåt. Ingen som kunde köra den här maskinen och hur styra och så då till sist en kille sa jag ska göra det. Ja. Och till sist vi kom fram till Grekland. Det var en ö. Ja, det gick bra. Men jag var jätterädd. Det är det där som är hopptornet. Det var skitigt. Ja, det där. Okej, vi kommer krocka med benen. Börja springa direkt. Nej, hur åker man? Ja, de har roligt. Ja, när jag tänker på min lilla by och mina kompisar som jag lekte med dem. Och jag längtar efter dem och jag saknar dem. Sverige är ett bra land, ett tryggt land och med bra människor, men det känns inte som hemlandet. Mm. Ja, där man växte upp och hade ett barndomsminne. Och, ja. Det magplaskade så hårt. Alltså i huvudet också. Har du legat den man hörde var här? Vill du köra? Ja, tack. Håll lite högre upp. Ja, här. Så, tack. Släpp! Ja, Hur var det? det är bra, det är varmt. Kul att man badar. Det var på natten, det var mörkt. Så 13 personer i en bil, så vi ryms inte. Jag var den sista personen som skulle gå in i bilen. Men det gick inte, den första bilen, det var i bilen och halva var ute.
Så min andra ben var ute. Dörren var öppen. De körde. Så de körde och det kom hjul och tog min fot. Det var jättesvårt. Det gjorde fruktansvärt ont. Jag sprang efter smugglare och efter de andra. Jag fick hjälp av de som åkte med mig och de bar min väska och så. Ja, annars jag kunde inte klara mig. Oj! Vilket magplask. Não reduzido. Sai. Não reduzido. Jag försöker att hjälpa mina kompisar som jag kan. Ja, ibland de orkar inte att man pratar om den här asylprocessen för att de är jättetrötta och de blir jätteledsna när man pratar om detta. Så ibland när de pratar att jag kan inte koncentrera, jag kan inte ha någon mål, jag kan inte göra ingenting. Jag känner mig värdelös och jag känner mig helt hopplös. Så det enda som vi kan att spela teater och demonstrera, men kanske att ändra deras situation. Den här teatern är skriven utifrån ungdomarnas egna upplevelser och berättelser. Och den framförs av de som har varit med om den här flykten. Barnen dör just nu. Det här är ju någonting som de har upplevt, det är deras vardag och de visar det själva och framför det själva. Så det går verkligen rätt in i hjärtat.
alltid kämpa. Och det tar bättre än en tidningsartikel eller ett tal. Så är det. Bolo ballo. Galo. Gulli. Golubande. Gulli az. Nej men galobande. Talo. Aha. شاعران وطن شاعران وطن و تو بر میچینم سر موی تو میبندم با امید خدا بوت بالا بلا گلوبند طلا. Vänta, det är så fort. Galobandet talo. Bollo, ballo. Så många olika an. Bollo, ballo. Jag tror det är bättre du bara sjunger den och så spelar jag. Det är jättesvårt med alla de där olika ana. Ja, det är det. Man ska ställa på så. Stämmer det? Låter rätt? Stämmer det? Ja, det är ganska bra. Det ska inte vara ganska, det ska vara perfekt. Perfekt. Det var bättre. Ja, det är bättre. Alltså du har blivit bra på att höra vad som låter bra. Vi kom fram till Österrike och där skickade jag oss, jag hoppade till fängelse. Så från början när jag kom in, jag tänkte oj, det är jättebra hotell här. När jag gick i rummet så kollade jag genom fönstret, oj där ute det finns det står jättehög väg och varje 2-3 meter, 5 meter det finns en kamera där ute. Oj, det är fängelse. Jag hittade några kompisar där som från Afghanistan. Ja, de berättade om Sverige och de sa att ja, Sverige är ett bra land och Sverige står för mänskliga rättigheter. Sverige är bra att man studerar. Det var mitt största dröm när jag var i Afghanistan, när jag var liten. Då jag följde med dem till Sverige. Ja, jag åkte till Boden. Ja, jag kunde inte engelska så det var pyttelite. Så det var jättesvårt. Så jag letade efter migration och frågade folk migration. Men ibland folk svarade ingenting. Ibland de sa på engelska som jag förstår inte så mycket. Ja, så de pekade dit. Ja. Till sist jag lyckades att hitta migration. Jag kunde inte se mig innan jag kom till Sverige. Jag lärde mig här i Sverige. Lärde du dig i den här sjön? Nej, simskolan. Ja, men jag simmade många gånger här i den här sjön. Förra året och den här året, den här sommaren. Ja. Det kom en kvinna så gjorde oss intervju och kommer jag från och vad heter jag och, ja. Så efter det jag fick fingeravtryck och foto och allt möjligt. Migrationsverket måste berätta allting som händer i livet. Efter några dagar så de skickade mig till Umeå. Det kom personal och tog emot mig och ja, det var hela historien, hela resan.
Mm. Kan du kolla upp lite grann? Ja, det är bra. Perfekt. Ja. Blir den bra? Ja, nu är jag nöjd. Kolla, det blir fint. Nu vill jag bada igen. Men ska jag fråga Abdul om det är okej att vi kommer in med kameran då? Ja, nu ser ni de lägger. Ja. Nu kommer jag igen. Det är bara jag. Han frågade mig och Christer om han fick kalla oss för mamma och pappa. Och för mig var det helt självklart, och det var det för Christer också, att det är klart att han får kalla oss för mamma och pappa. Och på något vis sen den dagen så har jag känt mig som hans mamma. Alltså, och den dagen då lovade jag honom att jag kommer att finnas för honom alltid. Vad som än händer så kommer jag att finnas för honom alltid, och det lovade Christer också. Sen kom ju hans familj hit. Vi lyckades med en fantastisk familjeåterförening. 5 dagar innan han fyllde 18 så fick vi besked att hela familjen hade fått permanent uppehållstillstånd. Ja. Är det? Alltså på? Är det på? Ja, ingen fara. För min sida i alla fall. Då är slöjorna. Tjena! Det är gott. Ja, det är bra. Fram dig. Det är bra? Ja. Varsågod. Ja. Jag äter klart. Johan heter jag. Hej. Hej. Hej, kom! Ja, varsågod. Sitter. Min afghansk sitt. Gansigt. Oj, du måste vänta. Jag måste lite, jag vet inte, det är jätte... Nej, jag måste bilda. Jag visar inte. Ja, det är mitt rum. Ja, det är en bild från vintern 2016. Vi åkte till Nidala sjö och fiskade dit. Och ja. Ja. Det är svårt att beskriva. Ja. Jag var så glad att de fick komma hit. Och så det var svårt för mig att fatta att min familj bor igen med mig här i Sverige. Och ja, det är svårt att beskriva. Ja. Det var fantastiskt. Ja. Varmt. Abdelhamid, min lilla bror. Lilla syster. Rahila. min salam till. Hej. Zakia, min mamma. Mehran, min systers Husnias barn. Husnias son. Mehran Martin. Och Husnia, min syster. Och Rahila, min lilla syster. Och mamma Tafi, min pappa. Abdelhamid, min bror. Och Aqila, min syster.
Och Jamila där, hon vill inte att hon kommer. Nej. Hon som älskar att ta selfies på sig själv. Nej, hon vill inte. Så att nu har han alltså sin biologiska mamma här, sin afghanska mamma och sin afghanska pappa och sina syskon. Plus att han har en svensk mamma och pappa. Han kallar oss fortfarande för mamma och pappa. Och vi är helt överens. Alla vi 4 föräldrar är helt överens om att nu har han afghanska föräldrar och svenska föräldrar. Så vi sköter liksom den svenska biten av uppfostran så att säga. Och de sköter den afghanska. Och det funkar jättebra. Det är helt fantastiskt. Nej, jättefin. Jag kan inte se skillnad på dina mammor längre. Och jag och hans mamma, vi älskar varandra. Vi kommer jättebra överens. Jag får alltid 4 pussar på kinderna när jag träffar henne. Och det är liksom ett tecken på att man är väldigt accepterad. Här har vi en tränare inför dundret runt 2018. سرزمین من خسته خسته جفای سرزمین من به سرود و به صدای سرزمین من دردمند به دوای سرزمین من سرزمین من کی غمی تو را سرود سرزمین من کی رهی تو را گشود سرزمین من کی به تو وفا نمود سرزمین من ماه و ستاره من راه دوباره من در همه جا نمیشه بی تو گذاره من گنج تو را بودن از بر عشرت خود قلب تو را شکسته در که بلد خود سرزمین من خسته خسته از جفای سرزمین من به سرود و به صدای سرزمین من دردمند به دوای سرزمین من Tråd, ner faller regnet, spolat vinden bort. Uppstiger solen, torkar bort allt regn. Imse vimse spindeln klättrar upp igen. Är ni nöjda eller?